Välkommen till andakt. Kristi återkomst, det är temat idag på den söndag som i kyrkoåret kallas för domssöndagen. I en sån här videoandakt för några söndagar sedan, det var i andakten den 25 oktober som handlade om att leva tillsammans. I den andakten så nämnde jag ett tal av Jesus som finns i Matteusevangeliet och som kallas för Jesu liknelsetal. I det textavsnittet i Matteusevangeliet, i liknelsetalet, så finns det bland annat tre små korta liknelser som berättas i rask följd.
Och med de där tre små korta liknelserna så vill Jesus förklara vilka ordningar som gäller i Guds rike. Eller som det oftast heter i Matteusevangeliet, i himmelriket. I den första av dessa tre liknelser så berättar Jesus om någon som hittar en skatt som ligger gömd i en åker. Och i den andra liknelsen som följer direkt på den första, där berättar Jesus om en pärlhandlare som får nys om en riktigt dyrbar pärla som pärlhandlaren är beredd att köpa till vilket pris som helst. Det går att tolka de här liknelserna på lite olika sätt. Själv ansluter jag mig till tolkningen att enligt himmelrikets ordning är Gud som någon som hittar en skatt i en åker och ser till att köpa hela åkern bara för att få tag på skatten som ligger nedgrävd där. Och vad är då skatten som blev funnen? Om inte människan. Särskilt den människa som har tappat fotfästet och sjunkit ner i den leriga jordåkern. Som har blivit begravd och osynliggjord av andra människor och av livets omständigheter. Den människan nu funnen av Gud. Och att enligt himmelrikets ordning är Gud som den sökande pärlhandlaren. Och vem är då den dyrbara pärlan som pärlhandlaren hittar i något obskyrt marknadsstånd i något bortglömt hörn av världen? Om inte människan som Gud gör allt för att vinna. Kanske ingen annan ser denna människas oändliga värde och skönhet. Men i Jesu liknelser så handlar det ju om vilka ordningar som gäller i himmelriket, i Guds rike. Och där verkar ju andra ordningar, andra prioriteringar och andra synsätt gälla än vår världs normer. Som Jesus själv säger i Matteusevangeliet. Saliga de fattiga i anden, de tillhör himmelriket. Saliga de som sörjer, de ska bli tröstade. Saliga de ödmjuka, de ska ärva landet. Så ska de sista bli först och de första sist. Men det var ju tre korta liknelser som Jesus enligt liknelsetalet berättade i rask följd. Berättelsen om skatten i åkern och berättelsen om den dyrbara pärlan. Det var ju de två första liknelserna i denna triad. Och nu ska vi få lyssna till den tredje liknelsen. Och när du lyssnar på den, bär då gärna med dig de två andra liknelserna och känslan av att vara en skatt som så länge har legat gömd och nedgrävd men som äntligen har blivit upptagen i ljuset. Eller känslan av att vara en dyrbar pärla som har blivit funnen, beundrad och omhändertagen av ingen mindre än Gud själv. Med himmelriket är det också som när man lägger ut ett nät i sjön och får fisk av alla slag i det. När det är fullt drar man upp det på stranden och sätter sig ner och samlar den goda fisken i korgar och kastar bort den dåliga. Så ska det bli vid världens slut. Änglarna ska gå ut och skilja det onda från det rättfärdiga och kasta dem i den brinnande ugnen. Där ska man gråta och skära tänder. Bibelns texter, de kan inte betyda precis vad som helst.
Men beroende på hur man uppfattar vissa centrala begrepp så kan tolkningarna av Bibeln ändå leda åt helt motsatta håll. Om vi tar ett av de mest centrala orden, eller snarare det absolut mest centrala ordet i Bibeln, Gud. Om du uppfattar ordet Gud som ett samlingsnamn för förtryck, vidskepelse, despoti eller medel att sätta skräck i människor, och Gud är ju verkligen allt sånt. Alltså ordet Gud har ju genom tiderna och inte minst i vår egen tid i många sammanhang just den funktionen. Om du lägger den tolkningen i ordet Gud, och det är vare sig du tror på Gud eller inte, men om du tänker dig att det är det som menas med Gud, eller att det är det som Gud betyder, förtryck, despoti, om du tänker att det är det som menas med Gud, ja då kommer ju Bibelns texter att få sin tolkning därefter. Men om du istället skulle uppfatta ordet Gud som ett samlingsnamn för eller själva kvintessensen av kärlek, liv, befrielse, förtröstan, upprättelse, möjligheter, öppenhet, ja, då kommer ju Bibelns texter att få sin tolkning därefter. Det är därför jag tycker den här frågan är så enormt svår att svara på. Tror du på Gud? Trots att jag är pastor och bekännande kristen så undviker jag ofta att svara på den frågan. Därför att jag inte riktigt vet vad frågeställaren tror det är för fråga jag svarar på. Nej. Jag bekänner mig inte till uppfattningen att tillvarons yttersta grund är hat, missunnsamhet, fördomar, protektionism, andronormativitet, arrogans, misshandel, våld eller något annat sånt som ju faktiskt både har och kan innefattas i begreppet Gud. Så om det är det du menar med Gud, eller med det som ordet Gud representerar, ja så tror jag verkligen inte på Gud. Men däremot, jag bekänner mig till uppfattningen och tron och hoppet att tillvarons yttersta grund är kärlek, skapelse, förvandling, omsorg, delaktighet, sammanhang, upprättelse, rättfärdighet, fred, frid. Så om det är det du menar med Gud, eller med det som ordet Gud representerar, så tror jag, eller vill verkligen tro på Gud. Och denna Gud försöker jag lära känna, inte minst genom människors vittnesbörd om sina upplevelser och erfarenheter av det gudomliga. Vittnesbörd som har antagit formen av en berättelse. En berättelse om hur Gud handlar och verkar i världen och i historien med sin ande och med sitt ord. Genom Abraham, Israel, apostlarna, kyrkan och inte minst hur Gud handlar och verkar genom sin son Jesus Kristus. Det är den vindlande och ibland ganska så motstridiga berättelse som vi kallar för Bibeln. Kanske skulle man kunna säga att dessa människors samlade vittnesbörd om det gudomliga, Bibeln, kanske skulle man kunna säga att dessa människors samlade vittnesbörd är som en Guds klädesdräkt. Själva Gud är ouppnåelig och ofattbar för vårt öga, vår tanke och vårt språk. Men på den osynliga Gudens klädedräkt, Bibeln, tänker jag mig att vi kan se åtminstone på ett ungefär hur och var Gud rör sig. Och denna Guds klädedräkt är ett plagg som i långa stycken är oändligt vackert och skönt, medan andra stycken är ganska dåligt skurna. Och här och där är det ganska illa lappat och lagat. Men likväl är det Guds dräkt. Och det är på den vi kan se på ett ungefär var och hur
den osynliga och ofattbara guden rör sig. Och i denna klädesdräkt finns inte bara som en ditbroderad applikation som lätt skulle kunna sprättas bort, eller som ett färgtryck som bleknar efter några tvättar, utan snarare något som är invävt i själva tyget, finns tanken om en yttersta och absolut dom. Och det var om denna dom vi hörde i Jesu liknelse om fiskafänget. Men kommer ni ihåg de två andra liknelserna? Den om skatten i åkern och om den dyrbara pärlan. Kommer ni ihåg de liknelserna? Vad säger liknelsen om fiskafänget och avskiljandet mellan den goda och dåliga fisken? Vad säger den i ljuset av de där två andra liknelserna? Alla tre liknelserna berättas ju i Matteusevangeliets liknelsetal i rask följd på varandra, och då borde de rimligen hänga ihop på något sätt med varandra. Och om vi läser de här tre liknelserna i ljuset av varandra, ja, är då inte poängen i den tredje liknelsen? Är där inte poängen om händertagandet av den goda fisken? Ja, visserligen upptar den dåliga fiskens öde det mesta av själva textmassan i den liknelsen. Men med den här liknelsen läst ihop med de två tidigare liknelserna om skatten och om pärlan, ja, är det ju i omhändertagandet av den goda fisken. Är det inte det som är poängen i den tredje liknelsen? I den första av de tre korta liknelserna så var ju poängen att någon hittar en skatt i en åker och köper hela åkern bara för att komma åt skatten. I den andra liknelsen är ju poängen att pärlhandlaren är beredd att betala vilket pris som helst för att få den dyrbara pärlan. Och i den tredje liknelsen är poängen att änglarna tar hand om den goda fisken. Men säg att du ska tillaga en fiskpudding. Du ser till att få tag på verkligt prima fisk, för det här ska bli en riktig höjdarmiddag. Men så drygar du ut puddingsmeten med några ruttna fiskar. Ja, då hjälps det tyvärr inte att lejonparten består av prima vara. Själva anrättningen blir ändå helt vedervärdig och kanske rent av farlig att äta. Så det är för den goda fångstens skull, det är för de riktigt läckra fiskarnas skull som de dåliga fiskarna rensas bort i liknelsen om fiskafänget. För vad är det som Bibelns texter och den kristna trosbekännelsens ord om domen vill säga? Jag tänker mig att de vill ingjuta hopp och mod i oss att våga tro att en dag ska det visa sig att Gud hade rätt. Men när jag säger så, då handlar det återigen att ha någorlunda klart för sig vad den menar med Gud. Och med Gud menar alltså åtminstone inte jag förtrycket, vidskepelsen, despotin, medlet för att sätta skräck i människor. Nej, med Gud menar åtminstone jag kvintessensen av kärlek, befrielse, förtröstan, upprättelse, möjligheter, öppenhet. Och domen är då den dag eller den punkt då det visar sig att allt detta hade rätt. Att det var allt detta som drog det längsta strået, trots att det hela tiden hade sett ut att vara tvärtom. Det har mänsklighetens historia igenom verkat som att det är förtrycket, våldet, roffandet, armbågandet, exploateringen och utsugningen som är vinnarsidan. Men den dagen, den punkten, ska det visa sig att det är precis tvärtom.
Så kan läran om den yttersta domen fungera som en hoppets och inspirationens dogm, istället för något som mest är till för att skrämma människor till lydnad och få oss att hålla oss i skinnet, vara skötsamma och ordentliga och duktiga för att inte behöva tillbringa evigheten på det där väldigt varma stället utan luftkonditionering en trappa ner. Nej, läran om den yttersta domen, den uppstod inte ens för att amerikanska tv-predikanter skulle få hjälp att tjäna in en massa kosing på människors rädsla och osäkerhet, utan något som kan ingjuta hopp om att en dag ska det visa sig att Gud hade rätt. En dag ska det visa sig att kärleken, befrielsen och upprättelsen hade rätt. Därför är det värt att stå fast vid kärleken, befrielsen och upprättelsen också idag. Därför är det värt att kämpa för kärleken, befrielsen och upprättelsen också idag. För hur mörkt det än ser ut, är slaget ännu inte förlorat. Ännu finns det hopp. Och det hoppet, jag tänker mig att det är det vi försöker sätta ord på när vi till exempel stämmer in i kyrkans trosbekännelse om att Kristus som sitter på Guds, den allsmäktige faderns högra sida, ska komma därifrån för att döma levande och döda. Denne Kristus har enligt samma trosbekännelse en gång redan varit på jorden. Men det är inte därifrån han ska komma för att döma. För han ska inte döma efter de spelregler som präglar vår jord. Krigsherrarnas spelregler. De schackrande storpolitikernas spelregler. Girighetens spelregler. Nej, domaren ska komma från ett helt annat håll. Denne Kristus har även, enligt samma trosbekännelse, varit nere i dödsriket. Men det är inte därifrån han ska komma för att döma. Han ska inte döma efter dödsrikets statuter, där den yttersta sanningen är intighet, skugga, tomhet, meningslöshet, kroppslöshet, vaghet eller overklighet. Nej, det är istället från Guds, den allsmäktige faderns högra sida, som Kristus ska komma för att döma. Alltså, domaren kommer från Gud. Domaren Kristus kommer direkt från kärlek, befrielse, förtröstan, upprättelse, möjligheter, öppenhet. Så blir själva den yttersta domen som den där strömmande paradisfloden som profeten Hesekiel såg i sin vision i en av domsöndagens föreslagna bibeltexter. Paradisfloden som flödade ut från Herrens tempel, livets flod ut med vilken det slog upp fruktbärande träd vars löv blev läkedom för folken. Det är som en sån paradisflod från Herrens tempel. Det är som detta friska och livgivande flöde Kristus kommer från Gud för att döma levande och döda. För några år sedan dök det upp en fruktansvärd artikel på min Facebook. Jag brukar oftast hoppa över såna där artiklar som dessutom är försedda med en varningstext. Ops, mycket starkt innehåll. Men nu gjorde jag inte det för en gångs skull, utan jag läste den. Och den handlade om en pojke i Kalifornien. Jag tror att han bara var 8 år. Som efter år av psykisk och fysisk misshandel till slut hade torterats till döds. Av sin styvfar och med hjälp av pojkens mamma. Pojken hade alltså torterats och dödats av de människor som hade ansvaret och hade till uppgift att ge detta barn skydd, trygghet och goda uppväxtvillkor.
men som istället hade valt att hänge sig åt det totala sveket. Och pojkens fel var att styvfadern trodde att pojken var homosexuell. Och jag får erkänna att först när jag läste den där artikeln, då fylldes jag av vrede och bokstavligen hoppades att förövarna skulle få tillbringa all evighet i helvetets lågor. Jo, min spontana reptilhjärnereaktion var faktiskt den. Men hur det går med förövarna, det är ju det minst intressanta här. Det intressanta, ja, eller intressant är ju ett konstigt ord i sammanhanget. Det låter som något man kan avhandla lite lojt och avmätt en skön lördagkväll över en cigarr och en konjak. Nej, det viktiga är att inte denna pojkes liv får ha varit förgäves. Det viktiga är hur också denna pojke ska få upprättelse. Och vad som ska till för att inte ett enda barn till i den här världen ska behöva utstå något liknande. Det är som MeToo-rörelsen eller Black Lives Matter-rörelsen. Som jag har uppfattat saken så är inte det primära syftet att sätta dit förövarna. Det primära syftet är att de utsatta ska få tillbaka sin röst, sin värdighet och få erkänna att det inte är de utsatta som ska bära på skam. Och när nu de som har blivit utsatta för sexuella kränkningar eller rasistiska system, när nu dessa reser sig och skakar av sig skammen, då kan det ju leda till att det blir ganska så obehagligt för en och annan förövare. Men även om det inte är det primära syftet med MeToo eller Black Lives Matter, även om det primära syftet med de här och liknande rörelserna inte är obehaget för förövarna, så är det här att det kan leda till obehag för förövarna. Om de utsatta och kränkta nu börjar tala. Det är inte heller skäl nog för att de drabbade inte skulle söka upprättelse. Förövarnas eventuella obehag är möjligen en biprodukt av de drabbades upprättelse. Och om det obehaget sedan är oundvikligt, ja det kan en ju fundera på. Men nu är det faktiskt för en gångs skull inte förövarna som sätter agendan. Utan det är de kränkta och utsatta som äntligen håller på att återta huvudrollen i sina egna liv. Och så den yttersta domen. Tron på att det en dag ska visa sig att det var Gud som hade rätt. Att det var befrielsen och upprättelsen som hade rätt. Men ännu ser vi i en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Och Gud ska bli allt, överallt. Vi ber. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Jag ber dig, rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Och vi ber så som Jesus lärde sina lärjungar att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden, så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket,
din är makten och äran i evighet. Amen. Må Gud, som är alfa och omega, den första och den sista, början och slutet, uppfylla allt i tillvaron som var, är och som ska bliva, för att välsigna, uppehålla, förnya och försona skapelsen och till sist bli allt i alla. Amen. So